plugg efter plugget online. Idag är det algebra som gäller och jag tänkte att vi skulle lösa en ekvation. Och inte vilken ekvation som helst utan en ekvation där vi har x på bägge sidorna om lika med tecknet. Då är det så här att vi börjar med att samla x:en på den sida där det redan finns flest x. Och då tittar vi, där har vi 5x på den vänstra sidan om lika med tecknet. Där har vi 4x på den högra sidan. Alltså flest x där. Då ska vi alltså ha bort de där 4x:en från högersidan på något vis. Vill inte ha dem kvar där. Och då tänker jag använda en metod som är lite så här gangsterdoftande som kallas för elimineringsmetoden. Alltså man eliminerar, gör sig av med det man vill ha bort helt enkelt. Och om jag vill ha bort 4x från den här sidan så skulle jag kunna sudda ut det, men det får jag inte riktigt göra. Men jag får göra precis vad jag vill, nästan. Om jag gör precis lika på bägge sidorna om lika med tecknet. Så att i det här fallet så vill jag ha bort 4x. Så kan jag ta minus 4x. För 4x minus 4x, det är 0x, va? Då försvinner de. Men jag måste ta bort 4x på den sidan också. Då har jag gjort lika på bägge sidorna. Nu vill jag också att ni skriver så här, lika med tecken, rakt under varandra så här. För att någonstans här nere så vill jag ha bara ett x kvar. Så att x är lika med någonting. För det är det som är vitsen med ekvationslösning. Att få fram vad är x. Och då ska vi se. På den här vänstra sidan om lika med tecknet. Så får jag då 5x minus 4x. Jag får 1x kvar där. Och minus 1 är också kvar, va? På den högra sidan så har jag plus 5. Alltså en femma kvar. Nu blev ekvationen jättelätt. Någonting minus 1 ska bli 5. Det tror jag man kan lista ut här. Men om man inte kan lista ut det, då fortsätter man att köra elimineringsmetoden. Nu vill jag ha x själv här. Alltså ska jag bort med minus 1. Den ska bort. Vad gör jag då? Minus 1. Jag kan inte ta minus 1. För då får jag ju minus 1, minus 1. Det är minus 2. Men däremot så kan jag ta plus 1. För minus 1 plus 1, det är 0. Men jag måste göra lika på den sidan också. Och tittar jag nu så på den här sidan så har jag bara ett x kvar. Och på den sidan så får jag 6 kvar. Och nu är det fiffiga med ekvationen. Jag kan ju kolla om jag har gjort rätt när jag fått det här fram det här svaret här. Då tar jag att x ska vara 6. Jag tar den 6:an och stoppar in här uppe i startekvationen om man säger. Och då står det här 5x, alltså 5 sexor. Ja, det är 30, va? 30 minus 1 är 29. Vänstra sidan lika med 29. Högra sidan, 4x stod det där. 4 sexer, det är 24, va? Plus 5, det är 29. Också lika som den sidan. Kanon!